Welcome, please. Welcome, welcome. Remain seated. Welcome, welcome, welcome. Stay calm. Jag heter Amanda Gylling och arbetar som fotograf. Please enjoy the show. Det hände ju bara att jag började fota. Då bara satte jag igång. Och det var liksom nästan maniskt. Jag bara fotade hela tiden så. Jag var ganska orädd och sådär. Och sen så kom liksom rädslan i kappen lite nu. Jag gillar att försöka ligga på någon balans mellan superknäppt och tråkigt. Och så försöker jag liksom hitta något däremellan. Framgång för mig är att må bra och ta hand om sig själv. För att hitta en balans mellan privatliv och arbetsliv. Var snäll mot dig själv. Och allt blir lite lättare om man tänker på det som en lek. Man försöker vara lite lekfull i sitt arbete. För om det blir alldeles för seriöst så går man ju sönder till slut.